allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Så som ni ser nu så sitter jag här och pratar svenska. Ja, jag har lite nya planer här. Jag kommer börja prata svenska i vissa videos. Men i mina ASMR så pratar jag engelska eller bara inte pratar. Men som jag kanske sa i en annan video så nu till den 25 april så ska jag och Filip komma på premiären av Liseberg. Och då så kommer jag vlogga oftast, kanske inte dess den där dagen om inte vi vill kanske. Men vi kommer i alla fall vlogga och, eller jag vet inte, ibland vi är tillsammans eller ibland när jag är själv. Så att då kommer jag vlogga och prata svenska, så bara så ni vet. Så att nu blir det lite blandat svenska och engelska. Men mina engelska följare kommer nog tycka det är lite konstigt, men nej, men det är helt normalt. Så att, yeah. Ja, glöm inte att prenumerera på min kanal och tumma upp videon, så kör vi just nu. Jag vill gärna få 1000 prenumeranter i framtiden, det hade varit så himla kul. Bara fortsätt prenumerera, så blir det jättebra. Men ja, let's köra. Så att i denna video, just det, jag sa inte så jag skulle prata om. Vi ser lite, eller kolla in lite så här om underlandet, information. Jag såg nyss på dem story något jättespännande. Men först ska vi se något här. Så att underlandet. Ska jag snabbt. Vi ser. Så här. På Wikipedia. Så här ska vi se här. Underlandet blir en dark ride då. En dark ride som ni ser. Jag ser. Jag tror inte ni kan se eller. Så här som ni ser. Det ska bli en dark ride här som ni ser. En dark ride. Det är Liseberg självklart. Göteborg, Sverige. Men designaren, den tillverkaren, Gozzetto SRL från Italien. Liseberg och Quara Fold Studio. Kostnad 150 miljoner kronor. Alltså det där, ja. Bana, oj, den var inte jättelång. Men för en sån här långsam så tror jag det är ganska bra ändå. Och den är 4 km i timmen. Alltså maximal hastighet. Det är en gondol, okej. 18 stycken gondoler. 4 passagerare. Åktid 3 minuter. Det är mycket mer än Helix och sånt i alla fall. Men ja, så ska vi se hur den ser ut också. Så här som ni ser här. Så kommer den se ut så här som ni ser i bilden. Inte. Men alltså det, jag och Filip längtar så himla mycket nu när det är 25 april. När vi ska vakna tidigt imorgon 7-8. Förbereda oss så direkt redan klockan 10, kanske till och med tidigare. Vara vid Liseberg, vara på plats där och vänta. Vi ska försöka vara de första. Så ska vi försöka vara först som åker igen. Men nu ska jag komma till det bästa Liseberg har gjort. De har funderat på en jättebra sätt så att man slipper vänta i kö i underlandet. Så att de äger, alltså Liseberg. Jag sa ju att de är bäst, mina bröder. Så det här ska vi se då. Som ni ser här. Kolla, virtuellt ser ni här. Kolla. Så ser tågen i alla fall. Men det här, nu ska vi se vad jag tänkte visa, vad de menar. Som ni ser här, en bild. Liseberg tar första steg mot en nöjespark utan köer, ser ni? Till våren öppnar Liseberg en ny attraktion i kaninlandet, underlandet. Till den nya åkturen kommer besökarna inte behöva stå i en fysisk kö och vänta. Istället lanserar Liseberg en virtuell kölösning som är en av de första av sitt slag i världen. Wow. I samband med att Liseberg öppnar i april är det premiär för den nya attraktionen Underlandet. En åktur som tar dig med i i Liseberg kaninernas värld under jord. Men det är inte sant, för det har jag frågat dem på Insta. De sa att det blir dock inomhus. Men det är nog bara för så att barnen ska bli glada. Attraktionen som är en kanintematiserad dark ride, en inomhus, aha, ni står här, inomhusattraktion, är den största och dyraste
attraktionssatsningen för barnfamiljer i Lisebergs historia. Coolt. Stort intresse innebär dock ofta långa köer. En utmaning som alla nöjesparker i världen delar. Liseberg lanserar nu en egen lösning till den nya attraktionen, en virtuell kö. Väldigt bra. Men sökarna ställer sig i kö i Liseberg-appen och får då ett klockslag för när det är dags att åka. Jag filmar fortfarande. Under tiden kan barnen leka på lekplatsen eller göra något annat i nöjesparken istället för att stå fast i en fysiska på plats. Väldigt, väldigt smart tänkt i Sverige. Om ni ser det här, alltså ni är bäst. Strax innan klockslaget för åkturen kommer en påminnelse i appen att det är snart dags, att det snart är dags för gruppen att gå igenom entrén till underande. Det är ganska smart ändå, men jag hoppas att de kommer göra en vanlig köfål också så att man kan ha lite bra känsla, så här, upplevelse. Långa köer har länge varit en het fråga för våra gäster och för oss. Det är en av de största utmaningarna för nöjesparker. Det finns olika tekniska lösningar på detta problem. Till exempel Expresspass som Liseberg har haft sedan 2010. Det var länge, visste inte jag. Men det här är första gången som vi testar en verklig virtuell kö, säger Johan Ottosson, chef digital gästresa Liseberg. Lösningen som är framtagen av Liseberg tillsammans med webbyrån Creona Göteborg är skräddarskydd ska vara för nöjesparken och är en av de första av sitt slag i världen. Det är coolt. I slutet av förra året lanserade exempelvis Disney en liknande lösning till den nya attraktionen Star Wars Rise of the Resistance på Disney Hollywood Studios i Florida, USA. Den virtuella kön kommer i år lanseras för den nya attraktionen underlandet. Om lösningen fungerar bra ser Liseberg goda möjligheter att implementera lösningen på fler attraktioner. Alltså, om jag ska vara riktigt ärlig så tycker jag det är en väldigt bra idé. Men jag vill inte att man ska alltid behöva vänta i själva parken, för det kan ju vara kaos där också. Och det är roligt när man går igenom en köfåla, lite musik som Helix eller något, vad som helst. Så att jag hoppas att de fortfarande kommer ha en vanlig köfåla också. Okej, detta kommer i år att förbättra Lisebergs upplevelsen för några av våra viktigaste gäster, barnfamiljerna. Lösningen är ett exempel på vårt arbete med att integrera det digitala på ett naturligt sätt i Lisebergs upplevelsen, säger Andreas Andersen, VD Liseberg. Det behövde jag inte se. Det är ett komplicerat system vi testar som säkert kommer behöva en del inkörning. Men vi tror att denna typ av problem ska lösas med digital medel i framtiden. Den virtuella kön kommer precis som Expresspass inte att kosta extra och vara bra. Men gästen ska ha köpt åkpass eller enkelbiljetter till underlandet. Ursäkta. Okay. Jag förstår inte riktigt vad, men det kommer också att finnas analoga alternativ för de som inte använder Liseberg-appen. Men jag och Phil brukar alltid ha Liseberg-appen, så det kommer bli jättebra. För mig kontakta, ja. Om den virtuella kön. En virtuell kö är en kö som gör att besökaren slipper stå i en fysisk kö utan kan istället göra annat under väntan på sin tur att åka. Men det är ganska bra, för då kan man så här boka åktur, så kan man kanske äta så länge eller kolla och ta bilder och sånt eller åka något annat. Men ja, det går att ställa sig i kö till underlandet från att parken öppnar. Ja, det går också. Okej. Liseberg-appen registrerar gästen att hen vill ställa sig och sitt sällskap i kö till underlandet. Max 6 personer i taget. Aha. Ja, i tåget. Användare. Och då får första lediga plats i kön och ett könnummer. I god tid innan gästens tid får henne en påminnelse i appen att det är dags att gå till entrén till underlandet. En skärm visar gästens könnummer och då skannar gästen sin QR-kod i appen och kan gå in till underlandet.
Lisebergsappen är gratis att ladda ner och finns till iOS och Android-telefoner. Om gästen inte har en telefon finns det fler alternativ till att ändå åka underlandet. En förälder kan ställa sina barn i kö och visa upp QR-koden i entrén och låta barnen åka själva. Besökaren kan få en analog kölapp med första ledig plats i kön av personalen vid entrén till underlandet. Det kommer även att finnas en standby-kö som fyller upp eventuella tomma platser från den virtuella kön. Jag fattar inte vad standby. Jag undrar om det där är att man ska gå runt, men jag vet inte. Standby. Standby. Q. Nej, jag glömde att man skriver Q. Ja, men det är väl sådana här vanliga, eller? Det hoppas jag i alla fall. Ja. Vet du det här? Liseberg är en av de ledande. Ja, det är ganska coolt. Och här kan man ringa Andreas Andersson som man vill. Ja, han är ju bäst tycker jag i alla fall. Jag undrar om han hade varit trevlig när man pratade med honom. Mm. Det är väldigt coolt. Jag är jätteglad. Nu ska jag visa videon också hur under den kommer åka. Så att ni inte behöver kolla på YouTube hela tiden. Det är nog bra. Så får jag flytta. Okej, så här kommer det se ut då. Det ser väldigt spännande ut. Det ser väldigt fin ut. Väldigt bra. Men ja, alla människor, det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Glöm inte att prenumerera i så fall. Prenumerera menar jag. Kan jag kanske ta fram. Men tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera på kanalen som sagt. Tumma upp videon. Ja, och kom ihåg att jag kommer göra flera såna videos på svenska. Jag pratar svenska. Det blev ingen ASMR idag med McDonald's, jag åt bara. Men ja, tack för att ni kollade. Vi ses i nästa video. Och vi ses den 25 april, Filip. Hej då.